Nej. Vi ska kika fram här. Vi pratade om att skjuta skarpt för de sköt visst här. Och då sa, tänkte vi ta den här sången om det finns kraft. Vill du från syndernas börda? Vi bläddrar fram till den annan och det är nummer 91. Ja, bra. Vi har lite hinderbana idag. Vi har ingen brådska i den. Yeah.
Ja, vi bara öka. Vi tar vi 100. Yeah.
Oh,
Jag
Är ni lika glad som jag över att vara här ikväll, så då borde ni verkligen vara glada. Som jag har längtat hit. Hörrni, vi lämnade Öland för en vecka sedan och jag bara känner att vad det har dragits hit. Kan det vara någon gruvdrift av något slag som gör att man dras? Jag vet inte, men jag är så jättelycklig för att jag får vara här och att ni har kommit hit ikväll. Det är fantastiskt att så många har kommit. Trots att det har varit regn idag och allt det här. Men ser ni att solen lyser nu? Ja! Han svarar på bön. För jag sa så här till Herren. Herre, nu måste du hjälpa oss med vädret. För det är inget kul att starta. Och det bara porlar ner. Och han hörde bön. Tror jag att det var för min skull. Nej. Hörrni. Ja, det är så härligt. Hörrni, jag vill att vi börjar med en sång. Om Stina plockar fram den. Väckelsen är här. Jag har känt. Det har bara varit så. Hela tiden för mig. Idag att. Jag känner att Herren är på gång. Han vill göra någonting. Han vill använda människor till att komma i funktion. Komma i att be för människor. Be för helande. Och jag tror att om ni alla bara sitter och väntar på Herren, så kommer ni att kunna bli använda. Även en sån här kväll. Så var bara lyhörda inför Guds röst, så kommer det att ske. Väckelsen är här. Har du den? Jajamensan. Oj, oj, oj. Vår Herre kallar till sitt ansvar. Yeah.
Anders ska få komma och säga något bara här så här i början, och så ska vi få lyssna till ett lovsångsteam ifrån Storumman som jag tycker är helt underbart att ni är här ikväll. Det känns jättekul och att ni vill vara med oss och dela glädjen i det här. Jag tänker på vår 70-tal då vi sjöng den här med stort jubel, väckelsen är här. Och vi fick verkligen uppleva hur människor kom till tro och hur människor blev helade. Det var fantastiskt att leva då. Men jag känner samma glöd idag. Jag känner samma kraft idag. För Gud är densamme som får dom. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Ja, det blev Anders med bihang. Med fru. Okej. Okay. Ja. Nej, men vi vill börja och hälsa varmt välkommen här. Och jag tänkte, jag inleder med det. Och så ska vi välkomna Margot och Sture Ögren. Vi ska välkomna Nils Bueng, Richard Vasaki från Kenya. Och sen Björn och Anita Eriksson som bedriver det här själavårdscentret i Fredrika. Och som en liten extra parentes där kan jag också säga att det finns möjlighet att få personlig samtal och förbön. För där i själavårdsteamet ingår även då Inger och Birger Hermansson och Birgit Nilsson och ja, Inger Tysell kommer väl in också. Så det är lite för att nämna lite namn. Och Anna-Karin, Inger och Birgers dotter är också med här. Och de är som ett team tillsammans där från Fredrika Själavårdscenter, och vi kommer på att lyssna på alla. Sen har vi också Stina Fridolfsson som sköter ju det här med kanonen och texten. Hon kommer från Stockholm nu. Det är min syster. Och sen har vi då Segertonen. Med flera. Alla som vi inbjuder ju till att flera får vara med och sjunga. När vi har sång här på mötena, och det är ju bara en styrka och en välsignelse. Och så har vi också det här fantastiska lovsångsteamet från Storuman, ungdomar som har valt att gå med Jesus och att tjäna, och de sjunger och de spelar till Herrens ära, och det är så underbart. Ja, det var lite en presentation, och sen då, vi har ju ikväll ska vi få lyssna på Nils Bueng och längre fram här i mötet. Men Anders ska inleda lite här alldeles strax när jag har pratat färdigt. Men efter det så blir som sagt, ska vi lyssna på lovsångsteamet från Storuman. Och för att nämna lite kort om veckans program, så kan vi säga imorgon klockan 14 så har vi möte då. Vi börjar faktiskt varje morgon nu i veckan med bön klockan 9. Så den som är morgonpig och känner får gärna komma hit till tältet och bedja någon timme. Och sen har vi också före varje kvällsmöte klockan 18 bön och sång. Och vi lyssnar då sedan klockan 14, då ska vi få lyssna på Björn och Anita och Eriksson och med flera då där. Och sen har vi på kvällen där, då är Richard Wasaki och Nils Bueng och ja, ni, men det är väl Richard som predikar då. Och sen har vi då ja, på torsdag kväll Birger Skoglund och fredag kväll Johnny Hansson. Och även lördag kväll Birger Skoglund och söndag Johnny Hansson. Då avslutar vi söndag klockan 12.
Så det är väl lite i stora drag. Och sen får ni liksom fråga om det är något mer ni undrar över. Arimåse. Arimåse på 14 på lördag. Lördag klockan 14. Då blir det drag. Arimåse från Nordnorge kommer. Ja, det har vi fått besked om idag. Halleluja! Ja. Och sen har vi ju också... Vi kommer att sätta upp en bönämneslåda där ni kan skriva ner och lägga era bönämnen. Det vill jag också nämna. Den kommer att vara här imorgon. Så att det har vi inte hunnit med idag. Sen har vi då fika efter kvällsmötena på Nybyggarland. Och där har vi reducerade priser på fika och man får lägga i en låda belopp. Och har ni problem med växel så ta kontakt med mig då lättast. Och sen har vi klockan 14 när vi börjar med mötena inleder vi med fika. Lite kaffe och någon bulle och något enkelt mitt i dagen fika. Och så efter det här 14 mötet då har vi middag i det här serveringstältet som är bredvid. Utanför här. Så där kommer vi att servera middag då ungefär vid 16:30 när det har slutat då det här 14 mötet. Så det är väl det som vi har. Jag tror att jag vill bara hälsa än en gång alla som har kommit hit ikväll. Amen. Varmt välkommen. Det är så spännande och vi har en stor förväntan att inte vad vi själv ska åstadkomma utan vi har en förväntan till Herren. Och jag ska bara läsa en enda vers innan jag sätter mig. Och det handlar om korsen. Det står i första Korinthierbrevet 1:18. Och det är en vers som jag tycker också det är en riktlinje för vad vi står för. Ty detta budskap om korset är en dårskap för dem som blir förtappade. Men för oss som blir frälsta är det en Guds kraft. Jag vill bara säga att du kan ikväll eller... under den här scenen få komma dit här att du bara kommer in i det här livet där du får uppleva denna Guds kraft igenom det korsdöden som Jesus led och dog en gång för alla. Det är korset som är vår symbol och den kommer vi att proklamera och den ska vi stå fast vid och hålla fast vid alltid. Det är där vi har vår kraft. I Jesu namn. Amen. Amen. Varsågod, Anders. Min tur. Ja, jag får börja säga jättevälkommen. Visst är det åttonde året som vi kör nu. Tältmöten här uppe. Och man... det är ju en ynnest att få vara med och försöka göra någonting för Gud. Och, många gånger känner man sig ju inte så speciellt utvald. Men man får känna att jag vill göra någonting. Det jag upplevde en gång i tiden som nyfrälst förvandla hela mitt liv. Det satt en prägel på resten av min tillvaro. Tänk ändå, och det har hållit hela vägen. Jag ser ungdomarna här som kommer att vara med och verka ikväll. Dela sång och musik och ordet. Kom ihåg att det är närheten till Jesus som är så viktig. Nära hans hjärta. Tillbringa tid i bön. Sök hans rike. Smält samman med ordet. Du ska tänka Guds ord, du ska handla i ordet, du ska gå i ordet. Det är ungefär som någon sa så här, att fiskens rätta element, det är vattnet. Men den kristnes rätta element, det är tro. Du ska gå i tro, du ska handla i tro, du ska leva i tro och du ska smälta samman med ordet och förenas med det. Så att du känner att det här är vad Fadern vill. Det här är vad Fadern vill ha fram idag. Jag tror att det
Jag har haft en jobbig vecka. Det har varit mycket pyssel och bök och stök och toaletter som har spruckit. Vi har bytt grejer och håller på och slit med allt sånt där. Och man känner sig så splittrad. Och så möter man syskonen och så känner man yes! Här är det. Gemenskapen. Amen. Tänk ändå att Gud har en sån plan. Du får vara sett en stund om du vill. Det kan ju bli långvarig här. Tänk att Jesus han kom för att vi ska ha en framtid och ett hopp. Amen. Där sitter en framtid och ett hopp. Vi lever i en värld som är så hopplös. Utan förankring, utan en trygg tillvaro. Och den bävar inför sin framtid. Men vi, Jesus har kommit för att vi ska ha en framtid och ett hopp. Amen! I Jesaja, Jeremia står det, 29 och 11. Jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens. För att ge er en framtid och ett hopp. Och ni ska kalla på mig och komma och be till mig och jag ska höra er. Ni ska söka mig och ni ska också finna mig och ni söker mig av hela sitt hjärta. Amen. Det går inte att dela upp längtan till Gud med en massa andra saker. Du ger ditt hjärta oavkortat till han. Det var så för mig en gång i tiden. Jag brottades med saker, banala saker kan jag tycka idag. Jag har bara delat min tid med världen. Och Gud kallade mig utifrån det här. Jag höll på med tävlingsskytte och sådana saker. Och det var det som drog mig borta från Gud. Jag kände, det går inte att förena det här. Hur ska jag klara det här? Och jag fick en frälsningsupplevelse på nytt igen. Då jag kände att jag släpper det där och jag ger mitt liv till Jesus. Och så är det för oss allihop. Släpp det andra. Och den finns en bit. Sök först Guds rike och hans rättfärdighet. Så ska ni få allt det andra också. Sen kom Gud och mötte med oss och sköpla på. Då jag stod där och ger med min lilla hand och kom han med sin stora och ger. Det är fantastiskt. Det är helt otroligt. Men den här världen, den lever i en människa, ska jag säga. I den här världen lever i en situation som är egentligen ohållbar. Skulle ungdomarna sjunga? Ja, sedan. Lugn bara, de får mycket tid. Jag vill dela några saker med er inför den tid och den situation som vi har idag. Den otrygghet som människan upplever. Och hon går sin egen väg. Var och en ville vandra sin egen väg, står det. I Predikaren 9:12 ska lyfta fram ett ord som är besynnerligt. Väldigt märkligt egentligen på ett sätt. Människan känner inte heller sin tid. Som fiskarna fångas i olycksnät eller fåglarna fastnar i snaran, så snärjs också människornas barn i olyckans tid. Och när ofärd plötsligt kommer över. Och det är väl någonting som präglar denna tid mer än någon annan tid, kan vi tycka. Det är världskrigen, om vi ska gå tillbaka i tid, då olyckorna kom. Här är så att vi har en möjlighet att förändra vår tillvaro. Är det så? Ja, jag tror det. Jag tror att vi kan som kristna be för vår nation. Vi kan be för den byggd historien. Tänk på att det är miraklernas Gud vi har att göra med. Han som bjöd och det blev till. Han som sa och det stod där. Han som sa var det ljus och det blev ljus. Han kan också låta ett ljus gå upp i ditt inre så att du ser den väg som du ska gå. Så att du inte fastnar i snaran. Det är så det är. Men det finns någonting att om inte vetet kornet faller i jorden och dör, så kan ni inte leva. Därför måste vi ge vårt liv till Jesus. För att det ska bli liv. Och det ska förmeras och det går vidare. Gud har en plan för ditt liv. För din tjänst.
Det finns en plan för oss. Och det är så stort. Och hur kan vi då förändra? Ja, men vi är en ande med Gud, står det. Vi går i gemenskap, inte med grannar och syskon eller kompisar eller någonting annat. Jag går i gemenskap med Gud. Himmelens Gud. Jag går genom Jesus Kristus, han som är vägen, sanningen och livet. Jag ska snart sluta. Det finns ett bibelställe där Mose och Israels folk levde i en så fruktansvärd situation. De hade försyndat sig så totalt. Det står också i psalm 106. Gud sa att han skulle förgöra dem. Men Mose, hans utvalde, trädde fram som medlare inför honom för att vända bort Guds vrede, alltså. Så att den inte förgjorde den. Tänk att din och min situation är sån att vi kan påverka vårt land, vår nation, vår bygd, vår skola, vår arbetsplats. Du kan förändra. Och det är genom miraklernas Gud. Att vi går till honom som har nycklarna. Som kan, vet hur saker och ting förhåller sig. Han kan göra någonting nytt. Så jag vill bara att du ska sitta i, nu ska jag gå av runda det här. Sitt i det här mötet och förvänta dig någonting. Ett möte med himmelens Gud. Med Jesus Kristus. Han som gav sitt liv till lösen för dig. Han kan låta ett ljus gå upp inom dig. Så du ser den härlighet som han har i beredskap för dig. Och jag tror att vi ska få ha en framtid som är ljus. Om där vi söker han och hans rike först och främst. Amen. Känn er varmt välkomna. Vänta på ett mirakel i ditt liv idag. Ekonomiskt. I familjesituationen. På arbetsplatsen. För Gud är ingenting omöjligt. Han behärskar varje situation. Och det är en trygghet för oss. Att få gå till han som förmår att ändra på situationer och förhållanden. Ska lägga det här mötet i Jesu händer. Jag vill be tillsammans med er. Egentligen så är det, jag vill ta upp en sak till här som jag känner jag håller på att missa. Det är så. Den här världen, alltså situationen idag, den präglas av en, som jag upplever det, en förändringar. Den kristna tron förändras. Vi moderniserar den. Och vi gör saker som är utanför Guds ord. Det är nämligen så att jag tror på hela Bibeln. Jag tror på hela Guds ord. Från början till slut. Jag diskuterar inte med Gud om det här. Utan jag försöker foga mig in i det. Och be om att han ska ta hand om mitt sinne och mina tankar och mina känslor i det här. Korset är en nyckel för oss. Återlösningen. En annan nyckel också. Det är ett nytt förbund som vi går in i. Det finns en Gud och en väg till Gud. Och det är Jesus Kristus som är vägen. Vi tror att det här är en komplett bok som inte går att diskutera. Jag tror det. Har Gud sagt en sak så är det så. Och det är så här att jag har en fru som är väldigt duktig på att laga mat. Och jag är glad att det inte syns mer på mig. Men det är så att om hon gör en köttgryta. Så är det så att de lagar fantastiskt bra. Om vi har ett recept som man ska följa. Så går det inte att vi utesluter olika ingredienser och tro att vi ska få någonting tillbaks som liknade vi en gång var med om. Ska vi tro att vi får bönesvar och vi förändrar ordet? Vi förändrar synen på ordet. Vi förändrar synen på de grundläggande bitarna. Eller vi utesluter någonting. Vi utesluter saltet i grytan. Det kommer att smaka någonting helt annat. Utesluter du löken ifrån det?
Om man har mycket grädde eller smör i, utesluter du de här bitarna så blir det till slut någonting du inte vill äta. Och så har det varit genom tiden. Tillbaks till ordet och grunderna här och proklamera dem. Handla på ordet i tro. Utan att diskutera. Det är så vi får göra. Och jag tror det här mänskligheten kör vilse idag. Vi tar in New Age lite grann. Det är modernt. Vi kopplar upp mot katolska kyrkan. Det är också modernt. Vi kopplar upp mot än det ena, än det andra. Och vad får vi? Någonting som är oätbart. Det är följden av det. Vi ska smaka det här, det är gott. Amen. Tack Jesus för din nåd och trofasthet. Tack för korsets kraft. Tack för Golgata, försonande verk. Vi ber att du ska tala profetiskt i det här mötet, Jesus, in i människors liv och situationer. Du ser, du mäktig att lösa, du mäktig att befria, du mäktig att beröra i varje känsligt område i våra liv, Herre, utan att kränka någon människa. Du älskar oss att du utgav din enda son till lösen för oss. Vi bara prisar dig för att du ska vara här. Vi ger dig allt utrymme i det här mötet. Att din heliga andes kraft ska vara utgjuten över mötena. Till hälsa och läkedom och helande. Vi bara prisar dig för att du gör det. I Jesu namn. Amen. Det fortsätter vi och det blir väl ungdomarna. Ja, det blir ungdomarna. Kör så det är viktigt. Jesus Christ, vår Herre.
Härligt, ja. Eller hur? Ja. Ska vi sjunga Upphöj kung Jesus? Hittar du den, Stina? Upphöj kung Jesus. Upphöj Emanuel. Kungars kung, allsmäktig Gud, lysande stjärna. Och i evighet ska jag lovprisa dig, Gud. Och i evighet regerar jag med dig. Också. Det ska få lysa klart. Lysa klart, klart, klart. Jag ska lägga på en liten rytm här. Oh,
en liten kul sång som jag har här som... hittar du den? Fred till Jerusalem. Hoppas du hittar den. Jag tror att ni kan den om ni fanns den inte. Den ska finnas inlagd. Ja, jag kan inte okej. Men det gör inget för ni kan den snart. Med den här begåvningen som ni har så. Nu kör jag ett litet intro först och så kör vi den tillsammans. Jag vill bara dansa när jag hör den här musiken. Det är så härligt. Jag lämnar till Nils. Så ska vi sjunga en sång till. Nils och vi har haft fantastiskt år tillsammans. Oj. I november var vi uppe i Alta och Kautokeino och Karasjok. Och vad jag älskar där, folket där uppe. Om ni bara visste vad underbara de är. Och så är det några här. Det är så härligt att vi har lyckats dra ner dem. Och alltså det är så otroligt många minnen. Jag ska bara berätta en liten sak. Det var en kvinna som ville bjuda oss på mat. Det var en släkting till tante, till Nils. Så ville hon bjuda oss på mat. Och hon hade en enda stek kvar. Och hon tittade ner i den här frysboxen som hon hade. Och det fanns bara en enda stek kvar. Men hon ville bjuda oss så gärna på en renstek. Och hon tänkte, ska jag? Förstår ni, om man bara har en enda stek kvar. Så
Men hur den var så tog hon upp den här steken. Och vi fick en jättehärlig middag där hos henne. Och så då hon håller på att göra i ordning den här så ringer en man och så säger han så här. Jag har känt att jag ska ge dig en hel ren. Förstår ni? Förstår ni vad det handlar om? Förstår ni vad det handlar om? Gud förser. Jag bara känner enkans skärm. Och jag tycker det är så härligt. Norge Reksons upp. Ska du se vem som är från Norge här då? Oj, och nu vinner de. Ja, nu vinner de kommit. Halleluja. Amen. Och fler är på väg. Halleluja. Nu ska vi vara övertak i vård. Vi tar över stämmen. Nej då, det blir inte. Ta det med ro. Vi har det ganska grejt ekonomiskt i landet vårt ännu. Det är Guds nåd, ikke sant? Och sån är det alltså. Men vi ska inte självfølgelig överta Sverige. Men du värden alltså, Gud har välsignat oss. Men vi må vara på vakt. Vi må vara på vakt. Före eller siden så kan all välsignelse bli tatt bort över natten. Och det må vi ta, det har jag tänkt på många gånger. Alltså vi går emot, som du Anders sa, går och träcker ut för Guds ord och gör som vi vill. Till slut så vill välsignelsen vara bort från oss och i Norge. Det flyter ända av mjölk och honning, oljen i havet och gas i havet. Men det kan ta slut. Men halleluja, ändå så ska vi fryda oss. Halleluja, mens det ändå är nådetid för landet Sverige och för Norge. Halleluja. Och samman ska vi stå stärka. Halleluja. Och i dessa dagar så har ju Finland också kopplat sig till. Så det blir bra. Alltså, vi ska se efter vart finländare kommer det hit. Och du vet att finländare, det är otroligt bönnefolk alltså. Det har jag lagt märke till. När vi hade konferenser uppe i Laksjokka i Tana, hvor det bara bor någon enkla, hoppas jag, någon tusen, det är inte många tusen människor som bor där, långt ute på ödemarka, för att säga det så. Med älvebredden där. Och där samlas det någon hundra människor då till konferens i Laksjokka. Det är bra. Och vi tror att vi ska se många hundrade människor i dessa dagar komma till Nybyggarland. Halleluja. I fjol var det bra. Men i år ska det bli ännu bättre. Amen. Tror vi inte det? Halleluja. Och vi gläder oss till det. Och det som är så fantastiskt, alltså, det är den kopplingen. De flesta som kom upp till Finnmark, inland ut i bussen för att säga det som. Det var finländerna. Faktiskt så var det mycket finländer och de var och de kämpade och de var. Och jag är säker på att det är många, det är mycket väckelse som har gått ut över Finland. Och det, jag ser ju att de storpredikanterna som Suzette Hetting och flera andra, de reser in till Finland i dessa dagar. Rodney Howard Brown och alla det. För det är en väckelse som är runt omkring i Finland. För det att det finska folket är på knä och ber. Halleluja. Och detsamma ska det vara med Norge och Sverige. Vi ska gå på knä för landet vårt, för det är för sent. Halleluja. Men så är jag lycklig varenda. För det att han har frälst mig. Jesus Kristus har satt mig fri. För det står i Johannes evangelium. Kapitel 8. Där kan du gå in och läsa och grunda på det. I Johannes evangelium kapitel 8. Vers 36. Där står det. Den som sönnen har gjort fri. Blir verkligen fri. Halleluja. Och det är det. Du vet att det är ju sånt som Elena och sån är väldigt ofta daglig. Det är liksom inte bara på ett möte är sån. En lycklig varje dag för att Jesus har frälst mig. Och jag begynte uppleva och känna hans närvaro varje eneste dag. För jag lov att leva med han i bön. Vara samman. Och det ska jag ta lite in på senare på mötet. Jag har sett Guds nådes mun. Jag har sett Guds nåde stå. Kan ej tolka det i ord. Av förundringar jag överlevde till. Då han fötte mig på ny fick jag bort från synden fri. Liv och överflod har här mig till dig. Jag är lycklig, lycklig varje dag. Och på skyen snart mot himmelen jag drar.
Jeg skal da min Jesus se, vi løs fra verdens ve. Jeg lykkelig, lykkelig hver dag. Da jeg gikk i dåpens grav, åndens kraft han da meg ga. Og det satte hele hjertet mitt i brand. Med en tunge røst og fri, nu så glad jeg stemmer i. Jeg lykkelig, lykkelig hver dag. Jeg lykkelig, lykkelig hver dag. Og på skyen snart mot himmelen jeg drar. Jeg skal da min Jesus se, vi løs fra verdens ve. Jeg lykkelig, lykkelig hver dag. Jeg ser fiendens raseri, men jeg priser Gud så fri. For jeg vet at hver en dag så han med. Om en satan truer meg, jeg i Jesus frykter ei. Jeg lykkelig, lykkelig hver dag. Og så synger vi i vei! Skyen snart mot himmelen jeg drar. Jeg skal da min Jesus se, evig løs fra verdens ve. Jeg lykkelig, lykkelig hver dag. Med en glede underbar, øser jeg av kilden klar. Blir den tom, så fyller Jesus på igjen. Jeg svak, han gjør meg sterk. Halleluja for hans verk. Jeg lykkelig, lykkelig hver dag. Jeg lykkelig, lykkelig hver dag. Og på skyen snart mot himmelen jeg drar. Jeg skal da min Jesus se, evig løs fra verdens ve. Jeg lykkelig, lykkelig hver dag. Med en glede underbar. Med en glede underbar. Løser jeg av kilden klar. Blir en tom, så fyller Jesus på igjen. Jeg svak, han gjør meg stemt. Halleluja for hans verk. Jeg lykkelig, lykkelig hver dag. Takk for lov og pris. Skyen snart mot himmelen jeg drar. Jeg skal da min Jesus se, evig løs fra verdens le. Jeg lykkelig, lykkelig hver dag. Og så sier vi lykkelig hver dag. Vi lykkelig, lykkelig hver dag. Skyen snart mot himmelen vi drar. Vi skal da vår Jesus se, evig løst fra verdens ve. Vi lykkelig, lykkelig hver dag. Amen! Amen! Gloria! Gloria! Det ikke så gærent å være frelst, skjønner du. Halleluja. Du vet at når man har sin sak i orden, ja, da kan du frøyde deg. Ja, visst! Du vet at mitt tidligere liv, så var festet, ja. Jeg var veldig sånn elsket å gå på fest og gå på fylla og danse og på diskoteker og pubber og var rundt omkring og levde livet der ute i verden. Men du vet at Guds ord er klinkende klar. Og det skjønner man selvfølgelig etter at man har blitt frelst. Da skjønner man hvor alvorlig egentlig det var når man levde i verden. Og jeg ble jo frelst da på evangeliesenteret. I 1998 så kom jeg inn på. Det er ungefär som LP-stiftelsen i Sverige. Og da var jeg ganske nedkjørt av alkohol. Jeg hadde som smått begynt å gå narkotikans vei også. For du vet at det ene tar det andre. Og til slutt så hadde jeg lyst til å ta mitt liv. Det var ikke verdt å leve. Og jeg var veldig i fortvilelse. Men, folkens, så nytter det å be. Jeg hadde en bestemor som hadde bedt. Hun hadde gått bort.
Men min mor hade tagit stafettpinnen och så begynt att be vidare. Men hon begynte att ringa till andra kristna människor som hon visste om att vara starka förbedare. Och de begynte att kämpa i lag. För mitt liv, de visste att nå var det något gärnt. Och du vet om min mor, hon var 2000 kilometer undan. Jag var nere i Oslo och så var hon i Kautokeino uppe på Finnmarksvidda. In the no man's land. Men hon var där. Men hon knäppte sina händer och de bad. Och de kämpade och de bad. De gav inte upp. Nej, nu gäller det min söns liv. Nu må vi be. Och hon som senare skulle då bli min kone, hon var en av de förbedrarna. Guds vägar är uransaklig, märkelig alltså. Så det är bara att kapitulera när Gud begynner. Halleluja. För han vet det bästa för ditt och mitt liv. Det är det som är så fantastiskt med Jesus. Han vet akkurat det bästa, vad som är bästa för ditt liv. Någon gång tänker du och jag, det måste gå där slik, det måste gå slik, vi önskar det slik. Men du vet att vår far i himlen, han har bättre vägar för dig och mig än vad jag har, än vad du har. Han ger så mycket, oändligt mycket mer än vad du ber om. Halleluja, vilken pappa. Halleluja, det är min far. Och jag hoppas han också är på den måten, din far. Halleluja, när du ber han så ger han mycket mer än vad du förväntar ska få av han. Halleluja, för att han är far din. Halleluja, och han är ju lysenes far. Efter det Jesus gjorde på Golgata, han gick denna vägen, smärtens väg, för din och min skyld. Han blev hånet, han blev pisket, han blev slått. Han blev hängt på ett kors och blev till en förbannelse. För att du och jag skulle bli till en välsignelse. För ett verk alltså. Och den har varit i allerede över 2000 år. Och jag är säker på, viss Herren inte kommer snart, så vill det hålla 2000 år till. Halleluja. Detta är Golgata-verket. Det är något av det starkaste som har skett i historien. Halleluja. Och det har barnet vägen lika in till pappas hjärta. Det som var brutt och ödelagt i Edens hage, det som Adam och Eva gjorde emot och allt blev knust där när de var ulydiga. Så kom den andra Adam. Som heter Jesus Kristus. Och han genupprättar alla ting igen. Halleluja. Ja, dock ännu mer än det. Halleluja. Så nu har vi fått hela himmelens fyllde på insidan. Halleluja. Tänk att den helige ons kraft har flyttat in i våra hjärtan. Halleluja. Halleluja. Förr i tiden så var det tilltänkt någon profeter och någon för speciella förkynnelse i gamla testament. För Golgataverk. Så var det någon som fick uppleva det. Guds ånd var över henne. Men idag så kan alla få uppleva det, halleluja. För ett verk alltså, halleluja. Det går inte att beskriva för ett verk alltså. I verken ord eller tanke. Det blir för vanskeligt för dig och mig. Det blir svårt att tänka på det. Men halleluja, bara ta emot det på en enkel måte. Tack far, för du sände din son för att dö på ett kors på Golgata. För att sätta mig fri, halleluja. Och det är det som är så fantastiskt. Jag kom in där på evangeliet. Jag hade jobbat på slottet. Jag har sagt det tidigare här. Men det är kanske någon ny här ikväll. Men jag jobbade på det kongliga slottet i nästan 9 år som servitör. Jag gav dem frukoster, jag gav dem luncher, jag gav dem middagar. Jag har serverat kongen och dronningen i Sverige också när de var på festligheter i Norge. Och de så har jag har... Vad sa ni? Och de har överlevt. Ja, de var... Jag har inget problem. Halleluja. Men du vet att vi hade en bra kongefamilje. Kong Harald och dronning Sonja. Det är flotta människor att jobba under. Men du vet att det hjälper inte att ha det ena efter det andra. Du kan ha guld och du kan ha söll och du kan ha goda jobb. Du kan ha det ena och det andra. Men hvis du taper din själ, vad är då till nytt? Ingen världens ting. Och då är vi förtappt. Och så var det med mitt liv. Jag följde mig så långt nere. Tänk att mista jobben, fått sparken. De hade sparkat mig ut. Vi har inte bruk för en alkoholiker här på det kongliga slottet. Dessvärre så må du gå. Och så måtte jag lämna mina uniformer. Jag måtte lämna all arbetstöj där. Och så måtte jag gå. Ändå så fick jag lön i 3 månader efterpå. Jag fick en liten nåde där. Men så måtte jag gå i skam. Måtte jag gå. Men jag hade fått chansen. Som jag drack igen genom åren så hände det någonting på det kongliga slottet. Jag fick advarsel. Först muntliga advarsel och så skriftliga advarsel. Men när den skriftliga kom, då skönte jag, nå är det för sent. Nå är det inte nåd att få.
Da vil ikke menneskene gi meg noen nåde lenger. Men halleluja. Guds nåde, den er så mye, mye din. Guds nåde om synderegistret ditt og mitt er så langt og så svart og så elendig at den skulle nå til himmelen. Så er det nåde uansett. Hvor enn ditt hjerte er i dag, så er det nåde for alt oss. Han gir deg nåde når vi omvender oss og ber om tilgivelse for våre synder. Og da kjente jeg når jeg kom inn der på evangeliesenter, så kunne jeg se guttene og jentene stå der og synge om Jesus. Og så sa jeg inni meg, ja sannelig er det nok for meg å se på disse, at du lever. At disse bandittene, disse gangsterne, alt det her, hva de har gjort mot både foreldre og mennesker og rana, slåttene og til og med drept. Når det er nåde for dem, så er det nåde for meg. Halleluja! Da er det håp for meg. Og så sto de der, sånn som segertonene gjorde her. Og så sto de der og sang om Jesus. Og tårene trillet ned over kinnet. For de hadde fått oppleve noe som er så mye sterkere. Halleluja. De hadde fått oppleve Jesus Kristus, Guds sønn. Halleluja. Og så fikk jeg se, kjære Gud, det der vil jeg også ha. Halleluja. Og så ble jeg født på ny. Døpt i den hellige ånd og ild. Halleluja. Og fra den dagen så forvandlet alt seg. Halleluja. Jeg kunne selvfølgelig, når jeg gikk på Oslos gater etter jobben, så kunne jeg gå litt forbi de narkomane og alkoholiker. Og tenkte i min tanke. Ikke det at jeg sa så høyt. Men jeg tenkte, men uff for noen mennesker. De slår eldre mennesker, raner eldre mennesker. De til og med er vonde mot familiene sine på grunn av denne narkotika. Dette kunne jeg tenke flere ganger i mitt liv når jeg gikk der fra det kongelige slott. Men du vet, livet ved å ha det noenlunde godt og ned til bunnen, den er ikke lang. Den er ikke lang. Og der kommer synden inn, og så begynner den å ødelegge våre liv. Den er der for å få oss bort fra målet som er Kristus Jesus. Men dere som ber, dere som roper til Gud for deres barn og barnebarn, deres familie, husk at det er håp. Det er håp uansett, så ikke bli trett av å be. Ikke gi opp av det, så dere skal høste med jubel. Deres sår med deres tårer, men dere skal høste med jubel. Halleluja. Tenk av min mor som hadde tre gutter som var ute samtidig, og alt var på det mørkeste. Så var vi ute, jeg hadde mistet jobben, jeg var alkoholisert, og så hadde Johan, broren min, han hadde slet med alkohol, og så var det broren min, det ene etter den andre, han fjerde broren, han slet med psykiske problemer. Han var så langt psykisk, han har sånn bunke med papirer fra psykologer og leger. Vi kom ikke en vei med han. Men så kommer denne flotte gentlemanen. Jesus Kristus. Du vet at hans nåde er så stor. Og du vet at han står med utstrakte armer hver eneste dag. Så står han med utstrakte armer. Sture, min kjære bror. Halleluja, han forstår seg på dette. Halleluja. Ut med dine. Amen. Halleluja. Ja, strekk dine armer. Halleluja. Her ser du, nå skal jeg gi deg et klinkende klart bilde. Det går ikke an å misforstå. Der har du bildet på Jesus. Han står der med utstrakte armer. Til deg og meg i dag. Og det gjaldt også på frelsens dag. Da sto han der med utstrakte armer. Og så sier han til deg og meg, hva kan jeg gjøre for deg? Og jeg sa mange ganger, i min syndenød, jeg hadde vært på fylla, hadde 10.000 tømmermenn i hodet, angst, frykt, hva hadde jeg gjort i går? Og så sa jeg til Jesus, ta mitt hjerte. Men legg merke til, folkens, Jesus, han er gentleman, han rører ved ditt hjerte, han elsker deg, han gjør alt for å få tak i ditt hjerte. Men se på den lille fliken, det er min tommel, den holder igjen hele hjertet. Den holder igjen alt. Så vi kan ikke bli fri før vi gir alt. Og jeg sa det mange ganger, år etter år, så kalte Gud på meg i alle slags situasjoner. Jeg kunne være på en pub, så slapp jeg bare ølglasset, og så sa jeg til mine venner, nå må jeg gå ut. Gikk inn i en taxi. Taxien kjørte meg til leiligheten. Og så kom jeg innenfor døra. Så falt jeg på kne. Og jeg gråt i min fortvilelse. Jeg vet, Gud, at jeg er på vei til fortapelsen. Her drikker jeg, og her lever jeg det umoralske livet ute i verden. Men jeg vet, Gud, hvis du kommer i natt, så går jeg fortapt. Det var den hellige ånds salvelse, hellige ånds nærvær, smørjelse, som kom der på grunn av mors bønner og de kristnes bønner. Så kom hans nærvær og overbeviste meg om synd, om rettferdighet og om dom. Og jeg var fortvilet. Og så sa jeg igjen, Jesus, ta mitt hjerte.
Men du ser, det lille där, det är min tommel, den håller igen hela hjärtat. Det blir aldrig förlösning. Vi kommer aldrig fri för vi ser på denna måten här. Jesus, idag, ta mitt hjärta. Ja, ja, ja! Halleluja. När du släpper den lilla fliken, den ene procenten utav dessa 99%, så släpper du av, så får han ta hjärtat och vaska det ren i sitt dyrbara blod. Halleluja. För den dagen kunde jag synge, jag är lycklig, lycklig varendag. För den dagen när jag gav den ene procenten som hållt igen hela hjärtat. Det nyttar inte bara tro på Gud och vara där och där och där. Och inte hjärtat helt med. Han önskar att hjärtat är helt med. Det står i Guds ord. Hans ögne farer över den vida jord. Och så ser han hjärtat som är helt med ham. Halleluja. Disse vill han stötta. Halleluja. Disse vill han ge frihet till. Halleluja. Därför, den som sönnen får gjort fri, blir verkligen fri. Halleluja. Detta är Guds ord, som du var inne på, Anders. Det är så klinkande klart. Ingenting kan läggas till, eller ingenting kan träckas ifrån. Hans ord består. Men vill du gå in och bada i hans ord, i nådens hav, halleluja, så är det mycket frihet att få. Halleluja. Jag som trodde många gånger kristendom är slik att jag må korsa mig, jag må vända mig i den rättningen, jag må gå till prästen för att få tillgivelse för min synd, jag må göra ditt och jag vill göra. Till slut så hang jag där nere. Jag kan då aldrig bli frälst. Den store synden som jag är. Jag kan inte bli som han eller hon eller han. Men det har inte något med hon eller han att göra. Det har med han att göra. Halleluja. Det har med Jesus Kristus, Guds son, att göra. Och det är därför det är så fantastiskt. Visst du läser här i första brev till Korintherne. Och det enkla ord, det är inte något jag ska lägga ut nu ikväll. Men det är bara ett öppningsord för dessa möten. Detta är det fantastiskt. Första Korintherne, kapitel 1. Halleluja. Nu ska ni höra något så fantastiskt. I vers 9. Gud är trofast. Och vid ham blir det kallt in i samfundet med hans son Jesus Kristus vår Herre. Är inte det fantastiskt alltså? Ja, Gud är trofast. Och vid ham blev det kallt in i samfundet med hans son Jesus Kristus vår Herre. Du vet att det är inte det att jag blev som en evangelist, kallt till att vara en evangelist först. Nej, men jag blev kallt till att ha samfundet med Jesus Kristus. Alltså. Det är det första och det viktigaste kallet jag någon gång får när jag blir frälst. Det är att ha samfunnet med han. Halleluja. Leve samman med han. Älska och tillbe och vara samman med min bror. Tänk att Jesus, han är ju till och med en bror. Halleluja. På grund av efter Golgataverket. Det är han, när han hade dött, hade foren ner till dödsriket, hämtat nöcklen. Han hade också förkynt för fången i varetäkt. Så kom han upp och visste sig. Och så var det för damer han visste sig först. Halleluja vid graven. Halleluja. Så damer, det måste stå på i bön. Halleluja. Det där han visste sig först. Halleluja. Till uppmuntring. Och så sa Jesus, gå och fortäll mina bröder. Halleluja. Det var första gången Jesus kunde se bröder. Halleluja. För att han måtte gå Golgatas väg. Han måtte gå den lidelsens väg. Han kunde inte se detta för Golgata. Men efter Golgata, gå och fortäll mina bröder. Halleluja, för ett uppenbaring alltså. Amen. Du och jag, vi är bröder till Jesus. Han är vår store bror. Halleluja. Och vi är små bröder. Halleluja. Halleluja. Är inte det fantastiskt alltså? Tänk att jag kan gå till min bror. Inte kallar jag längre det tjänare. För en tjänare vet inte vad hans herre gör. Jag kallar det vänner. Halleluja. Inte allt detta kunde han se. Halleluja. Jag kallar det vänner. Och du vet en vän. Han vill alltid höra det bästa från sin vän. Halleluja. Han håller inte något tillbaka. Du ser på far. Han höll inte sin son tillbaka. För en pappa. Han gav sin son för oss. För att vi skulle få tak i den välsignelsen som är i ham. Halleluja. Allt makt är i ham som gör oss stark. Halleluja. I Kristus makt är allt. Halleluja. Därför kan jag glädja mig. På gator, på städer, på möter. Spelar ingen roll hur jag. Om jag står på slottet för en gång så ska jag se Jesus Kristus är min Herre. Han är min frigörare. Han är min frälsare. Han är min vän. Han är min bror. Han är min konge. Han är allt. Han är alfa. Han är omega. Han är begynnelsen. Han är änden. Halleluja. Halleluja. Vilket rart att jag är glad. Vilket rart. Jag fruktar ingenting för han är med mig. Halleluja. Vem dag kan vara emot mig?
Halleluja. Når han er med. Halleluja. Alt dette står i skrift. Halleluja. Tenk, tenk. Når du begynner å få åpenbaringen på det, da blir du... Ja! Halleluja! Jeg kan ikke holde. Det som er på innsiden, det du får oppleve med din himmelske far, det klarer du ikke å holde igjen. Nei. Ikke sjans, nubbesjans. Halleluja. Derfor gleder jeg meg i ham. Halleluja. Selvfølgelig går æren, prisen og takken til ham. Tenk at det hviler aldri noe på mine skuldre. Hverken forkynnelse, hverken vitnesbyrde, hverken det ene eller andre. Tenk, jeg får være meg selv. Halleluja. Det er ikke noe at jeg skal prestere i kunnskapskrav. Jeg skal finne det beste av det beste. Men be yourself. Halleluja. Vær deg selv. Og så får denne smørgelsen som er over ditt liv være med og påvirke. Halleluja. Amen. Vi var sammen her med Birger Skoglund oppe i Finnmark. Han syntes det var bra. Jeg hadde lagt opp veldig enkelt. Ikke noe komplisert. Fine greie møter hadde vi lagt opp. Og vi skulle ha litt semester på turen. Halleluja, det ble da litt herlig semester. Halleluja, vi opplevde mennesker bli frelst. Vi opplevde flere gi sitt liv til Jesus. Vi opplevde mange fikk profetisk tiltale. Pastoren i Philadelphia i Alta, han opplevde noe sterkt. Han bare gråt når han kom fram, fordi at Birger bare profeterte alt han hadde fått fra Gud først. Så kom han og bare talte rett inn i livet til pastoren i Philadelphia, Alta. Det var så direkte, han bare gråt, altså. Det stemmer, det stemmer, det stemmer, det stemmer, det stemmer. Halleluja! Sånn er det Gud arbeider. Han taler til ditt og mitt hjerte først. Halleluja! Og så kommer han gjennom sine kjeder, jeg håper å si venner, for å si det på den måten. Og så sine profeter, og så stadfester han det du allerede har fått i ditt hjerte. Halleluja! Og det samme tenker jeg for dette stedet. Det du, Anders og Lisa, får i deres hjerte, det vil komme til og stadfestes gjennom Herrens profeter, evangelister, hva det måtte være. Halleluja. Men det som er det fantastiske, at du og jeg, vi er ikke, sånn som jeg, er ikke kalt til å være først av alt en evangelist. Men med Guds nåde så har jeg fått dette kallet å reise rundt over hele Nordkalotten og være evangelist. Men det er ikke det som er det viktigste for meg. Nei, det viktigste for meg, det beste for meg, være sammen med Jesus Kristus. Halleluja, min bror, min frelse, min Herre, som jeg får elske hver dag. Han som har gjort meg fri. Halleluja, han som har kjøpt meg fri og satt meg fri. Halleluja. Noen gang så vet jeg når nærværet hans kommer. Jeg vet ikke om jeg skal le eller gråte. Jeg gjør alt om hverandre. Halleluja. For jeg er så salig. Halleluja. Og du vet ordet salig. Vet dere hva ordet salig betyr? Det er den høyeste form for lykke du og jeg kan få. Det finnes ikke noe som er høyere. Alkoholen i verden, pubene, diskotekene, det ga en kortvarig lykke, trodde jeg. Jeven han bløffet meg og lurte meg trillhakker rundt. Og han ville helst ha sjela mi. Han ville dra den ned inn i avgrunnen. Men han var der hele tiden. Ja, nå må du fortsette, fortsette. Det er jo dette som er livet. Gjell, lev det livet. Gå på pub og drikk og gjør alle de umoralske tingene. Men så skjønte jeg at det her, det er jo ikke livet. Det ødelegger jo meg. Det knuser meg. Det tar meg inn i fortapelsen. Men halleluja. Og så fikk jeg komme på evangeliesenter. Og så fikk jeg oppleve den samme Gud, den samme frelse, som satte dem fri, satte meg fri. Jeg bare ydmyket meg. Du vet at han elsker ydmyke hjertet. Den som ydmyker seg for han, gir han stor nåde. Du vet at det finnes ikke noe synd som er stor for han. Det finnes, om din synd skulle rekke langt opp i himmelen, så er det ikke noe for han. Han kan ta det og knørve det sammen, og så kaster han det i glømselens hav. Og der er det fisking forbudt. Der er det fisking forbudt. Er det noen som kan fiske der, så er det djevelen selv. Han går og minner deg på, så fisker han. Prøver å dra opp noen gamle fisker der. Og så sier han, husker du, husker du, husker du, husker du Nils, husker du hva du gjorde der? Vik bak meg, Satan. Gå til Jesus. Han har tatt synden på meg. Gå til Jesus. Hele tiden så kan jeg bare si, gå til Jesus. Det er han jeg har samfunnet med. Det er han som er min frelse. Det er han som er min Herre. Halleluja. For pappaen min oppe i himmelen, han er trofast. Halleluja. Faren min, han er trofast. Halleluja. Og jeg er kalt til samfunnet med Jesus Kristus, Guds sønn. Ut fra det kan jeg leve mitt liv. Halleluja. Og da hviler det aldri noe på mine skulder. Men alt på ham. Alt på ham. Halleluja, han har tatt min synd. Han har tatt min straff. Han har tatt all min elendighet. Halleluja. Halleluja, jeg er så... Åh, halleluja, jeg bare kjenner lykkelig hver dag. Halleluja. Men vi er på vei inn i noe stort, folkens.
Vi är på väg in i något stort över Nordkalotten, folkens. Halleluja. Och Birger, han fick upp när vi var i Bode, så kände han något över Bodeby. Det var två städer han kände något speciellt över. Det var Bode i Norrland. Och så var det Alta i Finnmark. Upp i Nord-Norge. Där kände han att här är det något Gud vill. Och nu håller vi på att satsa upp i där. Och det som skedde var att han hade snackat med Kurt Johansson i Troskristan. Och han är ju en bönneman, har jag hört. Jag har hört att han lever i bön. Han bara talar inte om bön, men han lever där. Och så hade Birgit sagt till Kurt Johansson om detta med turen. Och vad han hade känt upp i där. Ja, dit måste jag. Så du vet att de som känner något där, bönnemänniskor, de som regel så får de något från Gud hela tiden. För de lever så nära Kristus. De lever så nära Gud. De lever i det kalla, skönner. Där och vara samman med Jesus Kristus. Och så får de höra hans stämme viska. Ja, dit måste ni dra. Så han hade känt i sin ånd. Dit måste jag. Ser du att de börjar känna på något som håller på att ske uppe i Finnmark. Halleluja. Vi har Sture och Margot. De är gott allerede i gang. Halleluja. Och vi ska få dem flera gånger upp och vara med i teamet. Halleluja. Halleluja. Och se väckelsen bryta fram i Nord-Norge. Halleluja. Och i Nord-Sverige. Och i Nord-Finland. Halleluja. Vi intar alla dessa landen. Halleluja. För Kristus Jesus. Ja, vi bara gläder oss. Herre, vi bara priser och tackar dig, himmelske Fader. Tack för detta åpningsmöte, Herre. Ja, Herre, den som sönder jag har gjort fri. Bli virkelig fri, Herre. Låt det gå som en röd tråd, Herre Jesus. Att du ska frigöra din församling, Herre Jesus. Ja, Herre, du ska frigöra ditt folk, Herre Jesus. Du ska sätta oss mer och mer fri, Herre Jesus. Så vi kan glädja oss, vi kan dansa och jubla, Herre Jesus. David, han var en man efter ditt hjärta, far. Och till och med han hade tråkigt fel och han hade syndet, Herre Jesus. Så kom han fram för Gud, ransak med Gud. Se om det finns någon urrättfärdighet i mig. Och så ransakade du hans hjärta, halleluja. Och han hade gjort något emot dig, men du gav David nåde, halleluja. Och han kunde dansa våran pakten, sagt, halleluja. Han skammade sig inte över evangeliet. Han skammade sig inte över sin Gud, halleluja. Men han kunde dansa som kongen, halleluja. Och så ska det vara med oss. Vi ska inte skamma oss för våra nabor eller vänner eller vad det måste vara för bygden vår. Men vi ska stå upprejst. Hejse flagget helt till topps, herre. Halleluja, för ditt rike, herre. Och i flagget där är en kors, halleluja. Vi ska hejse det i Sverige. Vi ska hejse det i Norge. Vi ska hejse det i Finland, halleluja. Och så ska vi se väckelsen bryta fram, herre. Vi bara priser och lovar dig. Vi tackar dig, himmelske far, i Jesu Kristi namn. Jag vet inte om du ska ta oss upp en kollekt här. Halleluja. Vill du, Anders, kanske du ska se något om det. Halleluja. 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 Ja. Så här är det. Vi möttes för bra många år sedan. Och Nils Anders. Jag också. Och lika här. Och lika här. Ja. Och lika här. Ja. Amen. Tänk ändå, alltså, vi har fått... Han har inspirerat mig så mycket. Håll micken i sin håll. Han har inspirerat mig så mycket. Han har varit på hela tiden att fortsätta att kämpa här. Vi ska ha fler möten. Vi ska ut och göra mer. Och vi fick vara med dem uppe i Nord-Norge och se vad som har hänt där. Vi har fått möta oss, följa det arbete han står i nere i Kenya tillsammans med Richard och hela det teamet där nere. Där det växer fram någonting helt nytt. Och vi känner att det har varit en stor välsignelse för oss. Och jag tror att det här ska bli till en stor välsignelse för den här bygden också. Och att det här ska sprida sig. Vi känner, vi har, säga som en inför den här mötesserien så kände jag bara att jag vill inte låsa hela, programmera in varenda dag, varenda möte. Vi har haft två möte på lördag, fritt. Vi visste inte vad vi skulle göra med det. Och vi har haft dragningar i olika riktningar, de som ville komma hit och jag har inte känt riktigt för det. Och, men vi har känt det att kopplingen mot Norge med det här med Nils och det som sker uppe i Kautokeino-området och hela det området, det har en speciell betydelse, tror jag, för oss. Det är någonting speciellt med det.
Och så får vi reda på att Arild Måse ska komma hit. För ungefär 15 år sedan så hade vi en kontakt med Arild Måse, och så var det ett helt gäng till, och så hände det saker och allt rann ut i sanden. Då blev vi Gud kopplad på nytt igen. Ja, ja. Nu har vi kontakt med Arild igen. Han kom hit och delade någonting, vi vet inte. Han är fantastiskt duktig på att sjunga. Härlig person och var tillsammans med bara. Han kämpade uppe längst upp i Nordnorge. Reser och predikar över Finland. Och tänk på det mötet. Klockan 2. Missa inte det. Det kommer att bli något speciellt. Lite på lördag alltså. Och han är duktig på jojka. Och han har en trumma som han spelar på. Som han har vikt till Herrens ära. För att framföra ett budskap i den här sista tiden. Och men det arbete som Nils står i, vi ska ta upp ett offer till det, och jag vill känna, han kan visa lite bilder under tiden här, men det är ett arbete som jag har väldigt starkt förtroende för, och jag ser att det har påverkat mig så positivt, och det vi står i, en uppmuntran. Och så hör jag då, jag ska säga precis som de var uppe med Birger, och Birger kom ju hit senare. Och så frågade, hur var det där uppe? Ja, det var bra, sa han. Det var riktigt bra där uppe. Och Nils, han är så duktig på att organisera och lägga upp det där uppe. Och han skröt riktigt på över det som skedde där alltså. Och det är så roligt att höra det här. Fantastiskt trevligt att höra hur andra människor också upplevde det här alltså. Så ge en gåva från hjärtat till det verk som de står i. Och jag önskar Nils och Richard Guds rika välsignelse. God bless you. Och så kommer vi fortsätta höra er senare. Amen. Så det är väl så jag upplevde hela runt det arbetet. Jag var ju där uppe och såg arbetet som var där. Jag åkte hem så grät en stor del av tiden. Det var så fantastiskt fint. En sån gemenskap. Sen kommer här också. Då kan du ta den sen. Han är glad. Yeah.
ett budskap i luften här. Ja. Halleluja. Det ligger nog en. Halleluja. Det står där. Jesus. Och som Herren säger, du är här ikväll. Jag har kallt länge på ditt hjärta. Kom och ge det helt över till mig ikväll. Icke håll nog igen. Du har hållit ditt hjärta igen och igen och igen. Men då sitter du här ikväll. Jag önskar att du ska komma helhjärtat till mig och ge ditt hjärta helt över till mig. Så ska du få se vad frihet är i ditt liv. Jag kallar på dig. Jag banker på ditt hjärtats dörr. Så luk den upp. Det är kun ett handtag på insidan. Och det är den kun du som kan lucka upp. Jag kan inte lucka den upp för dig, men du kan lucka den upp och önska mig välkommen in. Jag är en gentleman, ja jag är det. Jag tvingar mig inte in i människors liv. Men jag står där med utsträckta armar och så säger jag till dig ikväll. Vad kan jag göra för dig? Du må önska mig in, du må invitera mig. Jag kallar på dig ikväll. Jag älskar dig. Jag gick denna vägen. Jag gick denna smärtens väg för din skyld. Så kom till mig. Så ska du släppa och sträva i din egen kraft och i din egen makt. Men jag vill sätta dig fri. Och kvällen ikväll är din kväll. Ja, du känner i ditt hjärta att jag banker på. Lukt den där upp för mig så vill jag komma in och förandra dig. Jag vill sätta dig fri. För det är jag, kun jag som har den friheten som människorna längtar efter. Det är kun jag som kan sätta fri. Det är mitt blod som kan sätta dig fri och köpa dig fri. Icke något annat i denna världen, men mitt eget blod som är offret på Golgata. Så kom ikväll, icke la denna anledning gå dig förbi. Du är här för att jag älskar dig, men evig kärlighet älskar jag dig. Jag älskar dig så innerligt. Kom, du som strävar, bär tunga byrden. Jag vill ge dig vila. Den sanna vila, den är i mig, mitt älskade. Kom, kom. Kom ikväll i Jesu namn. Amen. Halleluja. Halleluja. Det är så otroligt viktigt. Icke la denna chans. Vi vet aldrig vad som sker i natt. La icke anledningen gå förbi. Jag har kallt länge på dig. Halleluja. Herre, vi bara priser och tackar, Herre Jesus. Vi ser också att det samtidigt är ett allvarsmöte, Herre. Det är en kamp, Herre, för vår själ, Herre. Den eneste dagen, Herre. Men vi önskar att så många som möjligt ska få uppleva denna frihet och bli frälst, Herre. Och vi bara tackar dig, Jesus, för denna anledningen, Herre. Och anledningen imorgon, dagarna som kommer, Herre, visst du dryger med att komma, Herre. Vi vet aldrig dagen. Icke du, Jesus, heller vet dagen, men bara din far som är i himlen. Halleluja. Vi bara priser och tackar dig, Jesus. Tack, Herre Jesus. Vi lovar ditt namn. Vi älskar ditt namn, Jesus. Priset värde dig. Halleluja. Halleluja. Jag tror det kan vara lite anledning för formen. Är det inte det du brukar? Det kommer. Mm. Amen. Halleluja. Jag tror jag. Vad är det mer du skulle säga? Ja, vi ska synge med. Ja. Halleluja. Då ska vi köra lov, ära och pris. Lov. Ära och pris. Som finns i segertronerna. Och fast vi har gjort ett litet tillägg på det. Som ni får försöka hänga med på. Thank you.
Halleluja, Jesus. Jesus. Det finns en bibelberättelse som jag jag är helt tagen utav den varenda gång. Jag tänker på den där kvinnan som strävade efter att nå mantelflikan utav Jesus. Hon hade haft blodgång i 12 år. Och hon bara tänkte, bara jag kan nå en liten del utav Jesu klädnad så ska jag bli hjälpt. Hon hade en sån tro. Så hon trotsade allt. Förstår ni, en kvinna fick inte röra i männen på det viset förr. Men hon tänkte, jag måste, för jag vet att där finns det hjälp att få. Och hon trängde sig, det var jättemycket folk. Och hon trängde sig så att hon skulle försöka nå. Och så säger Jesus helt plötsligt till sina lärjungar, vem rörde vid mig? Vem rörde vid mig? Och då säger lärjungarna, ja men det förstår du väl, det är så många som trängs här, det är så många som tar i varandra här, så att det är klart att någon rör vid dig. Nej, säger Jesus, jag kände att någon vidrörde mig därför att kraft gick utifrån mig. Det är klart han hade känt att de andra trängdes, men Jesus såg till ett behov. Förstår ni? Det var så starkt behovet så Jesus gensvarade bara genom att hon nuddade vid hans mantelflik. Och då talar vi om en liten, liten bit. Och jag är så gripen utav det här. Jag är så gripen. Därför att Jesus såg, han vände sig om och han såg kvinnan trots all trängsel som var där. Han kände först. Och sen såg han, det var ett behov som måste bli stillat. Jesus är här ikväll. Jesus är här ikväll. Och han vill röra vid dig. Det är en verklighet. Precis som Nils upplevde en förändring i sitt liv så gjorde jag det. Och jag är så lycklig idag. Jag har inte någonting i hela världen får mig att vända om. Får mig att tänka. Och det där som var innan. För vet ni en sak? Jag vet var jag kommer ifrån. Men jag vet vart jag är på väg. Det är som den stora skillnaden. Jag vet var jag kommer ifrån. Och det är ingenting som jag tycker är bra. Därför att utan Gud i världen så är mitt liv förlorat. Oavsett om jag har det bra ekonomiskt eller om jag har en fin villa, jag har båt, jag har bil, jag har allt möjligt. Det kan aldrig ge dig den friden som du, ditt inre söker. Du längtar innerst inne. Vet du att jag var så buren av en sån längtan så jag höll på att förgås. Jag tänkte, Gud, var är du i mitt liv? Hur ska jag nå dig igen? Det var så mörkt. Men Gud mötte med mig. För jag var precis som den där kvinnan. Jag rörde vid Jesus. Jag vågade lita på att han skulle ge mig det jag längtade efter. Och jag säger till dig. Han är likadan mot dig. För Gud gör inte skillnad på person. Jag har ett litet problem nere på Teneriffa. Vi har ju jobbat där, Sture och jag. Och jag har en uteliggare där. Och nu är hon så illa däran. Men vet ni, jag har fått en sån kärlek till henne. För jag vet att hon har samma värde inför Jesus som vad jag har och som vad du har. Och jag vill vara hennes förlängda armen till henne. Det spelar ingen roll vilket område du än kommer ifrån. Så ska du veta en sak. Jesus ser dig. Han vet vad du behöver. Han känner ditt innersta behov.
Och jag ska försöka att sjunga den här sången bara för att den är så stark i texten. Och så vill jag säga en sak. Att ditt liv, det kan börja där inne. Det finns ett bönetält. Ditt nya liv kan börja där inne. En helt ny klädedräkt. En helt ny visshet om vart du är på väg. En helt ny glädje som Nils har pratat om. Förstår ni att vi hade kul uppe i Norge? Förstår ni det? Men inte bara det ytliga, utan på djupet. För vi hade samma glädje i Kristus. Och detsamma får du. Då du vänder dig till Jesus, då har du den här glädjen. Ska jag se om jag hittar den här. Jesus, den heter Låt mig röra dig och se. Jag vet att du är sann. För jag vet att du mitt hjärta röra kan. Och ibland känns allting hopplöst. Kraft hos dig jag får. Låt mig röra dig. Jag vet att du är sann. Då tar vi en inspelning här så. Här är jag på satsen. Och så vet ni att nu så finns det människor som ska hjälpa dig att be. Det finns de som är intresserade av att du ska göra ditt livsval. Och där inne finns de som hjälper dig. Så jag ber att de som har bönetjänsten ska gå in dit och kan vara förebedjare. Du känner själv om du vill göra det eller inte. Låt mig röra dig. Låt mig röra dig, jag vet att du är sann. För jag vet att du mitt hjärta röra kan. Men ibland känns allting hopplöst. Kraft hos dig jag får. Låt mig röra dig, jag vet att du är sann. Det finns dagar då allting går i moll. Och då livet rasar bortom all kontroll. Likt den kvinnan som berördes när hon tog din mantel för. Låt mig röra dig, jag vet att du är sann. När jag är nere, låt mig röra dig. När jag är ensam, låt mig röra dig. När allt känns hopplöst, låt mig röra dig. Jag behöver mer av dig, du som är verkligheten själv. Låt mig röra dig och vet att du är sann. Låt mig röra dig, jag vet att du är sann. Är sann, är sann, är sann, är sann. Där jag är nere, låt mig röra dig. När allt känns hopplöst, låt mig röra dig. När jag är ensam, låt mig röra dig. Jag behöver mer av dig.
du som är verkligheten själv. Låt mig röra dig, jag vet att du ger mig kraft och du helar mig. Låt mig röra dig och se att du är sann. Låt mig röra dig, för jag vet att du är sann. Och jag vet att du är sann. Jag vet att du är sann. Jag vet att du är sann. Jesus, nu är du här. Och jag ber för de människor som står nära ditt rike. Herre, som då jag fick ta mitt första steg mot dig. Då jag bara sa, Jesus, du ser att jag inte har bett till dig på så länge. Men nu kommer jag. Nu kommer jag, Herre, för att lämna över mitt liv. Jag vill inte hålla kvar någonting av mitt eget hjärta. Utan jag vill ge hela mitt hjärta åt dig. Så fick jag säga. Och Herre, jag ber för dem som inte har vågat ta steget över. Nu ber jag om mod och kraft för de människorna. Herre, du vill resa upp någonting nytt ikväll. Åh, du är så närvarande. Vi känner att du är så närvarande här ikväll. Och jag ber Herre, att du ger människor tro på dig i den här stunden. I Jesu namn. Jesus. Halleluja. Ska vi sjunga namnet Jesus? Sjunga namnet Jesus. I det namnet Jesus har jag liv idag. Prisa
Är det här någonting att prata i hösten när man pratar? Ja. Jag tycker det här med de här ungdomarna är så fantastiskt. Jag tycker att den är värt mycket mer än ett, bara ett tack. Och eftersom Storuman har det jobbigt med skolsituationen och ni är representanter, så undrar jag om ni skulle vilja gå hit och så får vi be och välsigna er för det uppdrag ni har. För ni är så fantastisk, vet ni. Ni gör så nytta mer än vi som står och pratar och spelar och sjunger. Kom. Och kom med och välja. Vi ska ställa upp och vilja ge henne. Vi bara ber och välsigna de här ungdomarna. Vi tackar dig för att du har köpt dem i dyra blod. Och vi tackar dig för att vi får ha dem ibland oss själva. Och vi bara ber och välsignelse över de här ungdomarna. Och vi ber och välsignelse över Storumans skolor, Herre. Och du vet att vi börjar skolorna snart, Herre. Och jag bara ber i Jesu namn att du ska välsigna skolorna. Kom och flytta in i skolorna, Herre. Kom och fyll skolorna med din heliga ande. Och jag ber att du ska välsigna lärare och ledning. Jag ber att du ska välsigna varje skolsal, Herre. Jag ber att du ska välsigna varje elev och förälder, Herre. Varje del av Storumans skolor. Och vi ber med din kraft över dem, Herre. Och vi tackar dig för att du har makten. Du är kungars kung. Du är herrars herre. Och vi överlämnar de här ungdomarna och deras arbete i dina händer. Och tackar dig för att du har köpt dem i Jesu namn. Tack. Yeah.
Högt över välstånd och skatter jorden ger. Inför dig ska alla falla ner.